Idrottaren ligger död framför våra ögon, men tv-kameran fortsätter att rulla. Här minns vi 13 dödsolyckor som skakat idrotten och tv-tittarna. Svenska fotbollsstjärnan gav dödsbeskedet till frun kan ha dött för att spara 3 700 kronor. Låg livlös över räppen medan fighten fortsatte skulle konfrontera konkurrenten. Kördes ihjäl på tävlingsbanan. Liten svart ruta, varning för starka bilder i artikeln.